Ligger du och ser på datan? Ligger du och ser på datan? Oj. Så fin. Hva du ser på noe? Hva ser du? Hva du ser? Gled du så stille? Er du genert? Er du genert? Er du genert? Ja. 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 Är du så genert? Skulle du säga något? Skulle du inte säga något?